Hej, jag heter Andreas Karlsson och är aktuell med en ny bok, Från idé till succé. En högst personlig inspirationsbok. Alla människor kan bli framgångsrika. Om man blir komfortabel med tanken att man kan för att man tror att man kan alla prestera på en helt enastående nivå. Den här boken handlar egentligen inte om mig. Den handlar om dig och dina fantastiska möjligheter i det här livet.